Hej och välkomna till en ny video. Glöm inte att läsa och prenumerera. Idag kör jag Fortnite. Och ruinerna svävar. Och de ger energi till Lootlake-ön. Så jag och Rasmus tänker köra lite. Jag landade retail. Nej! Ja, jo. Jag landade retail. Jag landade salt. Får se. Jag landade alltid i det här huset. Du kan se Rasmus. Ja, det brukar jag också göra. Alltså verkligen hela tiden. I alla mina videos också. Double back. Gör du livestream eller vanligt? Eller vanligt? En vanlig video. Åh, guldskar. Blåkorn. Det är redan drömhuset. Jag ser slut. Men du har en blå år. Minis, minigan. Hitta på det fort! Då kan jag göra klart uppdraget. Bra. Double barrel? Ja, nu har jag bra. Fyra boogie bombs. Mycket. Ska klunka i mig lite minis. Mums. Nej. Och sen så jag så. Jag vill behöva en SMG. Ja, ja men. Annars är jag jättebra. Nej, de lootar här. Jag hittar två blåa pump. Jag tror inte att den sista. Nej. Jag ger mig... Det är ingen i Salty. Jag är helt själv i Salty. Exakt. Ja, ja, eller ja, men titta. Alltså. Nu kommer jag få loot. Väldigt bra loot. Jag hoppas det. För det börjar väldigt bra. Men. Oh, Legendary Wending. Nice. Items. Ooh, Legendary Suppressed Scar. Nice. Men jag lootar 1000 macken. Ja, väldigt bra loot. Åh, lama. Oh! Nej, de tog en loot. Titta på tripp-trapp-träd. Okay, tre, tio. Shit. Alltså, de här lunorna bara slänger all sin energi till motvikan. Ja. Stark är kuben. Men om det blir tvungare blir stark. Shit.
bust out a bunch of studies on. Ugh. We have 6 stycken boogie bombs. 6 stycken. Shit, nu ska jag boogie bomba dem. Whoa! Salt i hjälpen. Aj! Att han träffar mig där. Alltså. En legendary P90. Nice. En till P90. 2 P90s i det här taket. En legendary. Nej! Jag skulle precis hoppa ner och så kommer han från ingenstans. Okej, okay, ett enda hus går att luta. Så väldigt fullt. Väldigt mycket ammo. Fullt av trä. Död. Nej! Död. Jag har målkills bara för att jag har lootat skitlänge. Jag lootar hela saltet helt själv. Någon annan. Skit. Så jag lutar hela hela saltet helt själv. Så jag så bra grejer. Ah, vad jag blev ägd. Jag blev så ägd av Arctic Assassin. Jag har bara 4 kill. Jag har 0. Bara för att jag lootar hela saltet. Ja. Men ja, jag kan bara loot. Och döda en. Vet inte hur. Åh, jag blev så ägd av Arctic Assassin. Oh my god. Det är väldigt jobbigt. Var det samma Arctic Assassin? Hade han dött i dingarna? Ja. Ooh. Den där. Vad var betalt med det?
Jag undrar var det här lila stenen som växte på huset där. Alltså jag har 28 år ammo. Oj. Ja, jag tar någon från någon som har gör det. Jag har lootat så mycket så jag har faktiskt 1000. Har du 1000? Men jag lootar hela salt i hjälp mig. Det här är inte. Vart är alla fiender? Aj, nu är det någon som sköt på mig. Aj, stöd till det. Fick han. Åh, tack. Då kan du få min gröna pump om du vill ha. Va? Nej, men du hade väl en double barrel? Ja, jag visste inte bort en legendary double barrel mot en blå, en grön pump. Mm. För jag hittade blå pump. Nej, jag måste ladda allting. Jag försökte göra försiktigt. Mm. Fick Artic, Assassin. Kom igen. Du med. Kan jag träffa ett skott eller är jag sämst? Är jag sämst eller är jag sämst? Aj! Nej, men va? Men... Men...
träffa dig. Ja. Så. Mm. Nej, hon inte träffa dig. Fick Arctic SS igen. Så jag sniperar alla med mig. Kom igen, jag sniperar jättemånga med min pump. Jag bara, alltså de är, pump är ju skitbra på långt håll. De tar ju ändå väldigt mycket. Jag har kan man bara komma fram? Det är Arctic Assassin! Så kom någon bakom mig. Jag trodde det var typ det. Jag bara 8. Va? Kom ju fort bakom mig som Arctic Assassin. Jag har sett en skelettbit under Fruitlake. Kanske fått en... Nej, de kommer vinna. Oh my god. Nej, de vann. Shit. Men det var väldigt roligt game. 22 kills. Ja, jag tror jag ska avsluta. Oh, nej, nu ser jag fel. Jag tror jag ska avsluta nu. Hejdå, tack för att ni tittade.